1351 bestäm ekvationen för en linje som går genom punkten 5 och 4 och har riktningskoefficient k är lika med 3 och b k är lika med negativ 6. Jag skriver här igen. Y är lika med kx plus m. Det är den som vi kommer att använda. Då har vi a. Så har vi går igenom den punkten, k är 3. Så har vi 4 som är y är lika med 3 multiplicerar med x som är 5 plus m. Då har vi 15 plus m är lika med 4. Då har vi m som är, då har vi motsatsen till 15, negativ 15, negativ 15. Då har vi m som är negativ 11. Så y är lika med 3x minus 11. Det är vår ekvation till den linjen. Och då har vi b. Så har vi y som är fortfarande 4. Är lika med. Den här gången k är negativ 6. Multiplicerar med x som är fortfarande 5. Plus m. Så har vi fått negativ 30 plus m är lika med 4. Har vi motsatsen till 30, så plus 30 plus 30. Så har vi m som är 34. Då så y är lika med negativ 6x plus 34. Det är linje till b. Nej, ekvation till B.